Hej, Anna här på Kaching. Nu ska jag berätta för dig hur enkelt det är att ha MSN i din mobil. Det du gör är att du skickar ett sms till nummer 4466. Sedan avvaktar du en stund och du kommer få ett sms tillbaka med en nedladdningslänk. Den länken klickar du sedan på för att få programmet nedladdat till just din telefon. Starta programmet och välj språk. Följ guiden. Det du gör sedan är att du kommer använda din vanliga e-post samt namn och lösenord för att kunna använda MSN i just din mobil. För bara 39 kronor i månaden kan du nu börja chatta med dina vänner i din mobil.